Hej! Vi är i Norrland. Så här ser det ut. Det är fullt snö. Jag tänkte att jag ska visa lite snabbt vart vi bor. Det är det här vi kommer till varje gång vi åker upp till Luleå. Det är så sjukt mysigt. Och jag tänkte att jag ska visa er hur en vanlig söndag ser ut hos oss. Jag har varit och kört ben. Och nu har jag bjudit in några vänner och för att komma och basta. Så vi tänkte basta och snöbada. Och det gäller ju att passa på när det är sånt här liksom puder. Det är så jävla nice. Det där är alltså våran lilla bastu som vi har byggt ovanför garaget. Så har vi en till bastu där borta, men den är tydligen igen snöad nu. Så ja, det är lite snö här. Så vi kan gå upp och reka lite och se vars vi kan hoppa i snön. Ja, Fredan har skottat bra hit i alla fall. Här har ni den. Bastun. Han har slagit på den. Det är mysigt. Alltså det roligaste av allt, det hade ju varit om man kör liksom svanhoppen ner här. Men jag vet inte hur hårt det är. Om man vågar göra det. Jo fan. Jo, det måste man våga göra. Alltså fattar ni här och bara rätt ut. Ja, det är antingen det rätt ner här. Eller om man tar enklaste vägen, det är att bara hoppa dit. Det enda som är kanske lite risky, det är om man hoppar för långt så faller man ner på andra sidan. Men så vet jag fan hur man ska komma upp därifrån. Det blir som, måste ju gå runt hela jävla skiten sen om man hoppar ner här. Ja, vi ska nog lösa det på något bra sätt. Vi klappar igen här. Så låter vi bastun bli varm och så inväntar vi Mirre, Viktor och Empo. Sen blir det bastutävling och snöbad. Det blir nice. Mirre, ja. Jag presenterar dig som bastukungen. Det stämmer. Det stämmer. Och Viktor, ja. Det är upp till bevis. Ja, nu jävlar. Om du verkligen förtjänar att vara med i det här sällskapet. Okej. Okay. Hej! Bastu. Nu blir det bastu. Hörrni, dags att svida om. Vi tar oss en nocco och sen är det bastu. Och Viktor, Viktor, han ska leverera bästa bastu. vi har nocco-fickorna och vattenhinkarna med. Nu är det upp till bevis. En på. Kom igen, vi drar. Let's go. Fan vad bangen, du håller på att filma också. Nej, Mirre, det hamnar på intranätet. Ja, intranätet? Intranätet. Ja, och sen finns det ingen återvändo. Så det här är man inte bastukung då? Man är ingenting. Då är man ingenting. Nej, nu kör vi. Ska vi klappa igen den där bara? Ja, ja. Okej. Okay. Let's go. Det var inte så smart att ha flip-flops. Det enda jag funderar på är om vi ska hoppa i den snöhögen. Eller om vi ska hoppa där uppifrån. Fan vad jobbigt. Din morgon rockar i vattnet. Oj, men vad fan. Du kan ändå bli med. Ja. Är det varmt här då? Ja. Jo, fan, det är varmt. Men här! Det här. Jo,
beordra kameran i Marianne till och med. Så det är varmt. Då är det nog varmt. Nu är det varmt. Har vi dem? Sen kör vi! Annis, hur kändes det? Fy fan vad kallt! Okej hörni, vi ska köra en svanhoppstävling. Nummer 1 är Viktor, nummer 2 är Mirre och nummer 3 är jag. Så ni måste kommentera här nere vem som har gjort snyggast hopp. Och såklart hoppas jag att ni röstar på mig. Jag skojar. Okej Viktor, kom igen nu! Kör vi! Han kommer flippa. Hoppa i sandstranden istället. Ska jag ta upp dig? Jag vet inte fan. Nej, okej. Nu ska jag inte se på fan. Okej, jag kanske skadar mig. Den här gången, nu ska vi duscha, fixa lite tacos och det var den söndagsmyset. Men hur som helst, om ni gillade det ni såg, prenumerera här nere, tummen upp. Och glöm inte att rösta 1 för Viktor, 2 för Mille eller 3 för